Hej och välkomna tillbaka till Folket Online. I dagens avsnitt ska vi ta en djupdykning i världen av sträckningsövningar och utforska deras betydelse för idrottare och allmänheten. Sträckning är inte bara viktigt för att öka flexibiliteten utan spelar också en avgörande roll för att skydda våra muskler mot skador. Så häng med oss när vi utforskar vad som händer i våra muskler under sträckning och hur vi kan dra nytta av olika typer av stretchingövningar för att förbättra vår rörlighet och välbefinnande. När idrottare utför sträckningsövningar genomgår deras muskler en serie fysiologiska förändringar. Till att börja med förlängs och slappnar muskelfibrerna av, vilket förhindrar överdriven stelhet och risken för bristningar. Dessutom ökar sträckning blodflödet till musklerna, vilket ger dem viktiga näringsämnen och syre. Detta ökar muskelelasticiteten och övergripande prestanda. Muskler är som gummiband i våra kroppar. De är uppbyggda av små fibrer som är byggstenarna i musklerna. När vi sträcker oss är vårt mål att göra dessa fibrer längre. Muskelfibrer har ett speciellt skyddande skikt som kallas bindväv, som håller dem på plats och hjälper dem att förbli starka. Denna bindväv omger också musklerna och hjälper dem att röra sig smidigt. När vi sträcker oss sträcks även denna bindväv, vilket gör att musklerna blir mer flexibla. Våra muskler behöver en god blodförsörjning för att vara friska. Blodkärlen levererar viktiga näringsämnen och syre till våra muskler. När vi sträcker oss flödar blodet bättre, vilket håller våra muskler i god form. Nerver fungerar som budbärare mellan våra muskler och vårt hjärna. De hjälper oss att känna saker och kontrollera våra rörelser. När vi sträcker oss informerar nerverna vår hjärna om hur långt vi kan gå utan att skada oss själva. Under sträckningsövningar är målet att förlänga muskelfibrerna för att lindra spänningar och stelhet. Genom att göra detta kan idrottare förbättra sin rörlighet, minska risken för muskelsträckningar eller bristningar och förbättra sin övergripande idrottsprestation. Sträckning kan också hjälpa till att avslappna våra muskler och göra oss mer bekväma. Nu ska vi utforska de olika typerna av muskelsträckningsövningar. Det finns främst två typer, statisk sträckning och dynamisk sträckning. Statisk sträckning innebär att man håller en sträckning under en längre period, vanligtvis cirka 30 sekunder, för att gradvis förlänga musklerna. Å andra sidan innebär dynamisk sträckning att man rör leder och muskler genom en fullständig rörelseuppsättning, upprepade gånger. Så, hur fungerar dessa stretchövningar? Låt oss ta en titt på ett praktiskt exempel. Tänk dig att du ska ut och jogga. Innan du börjar kan du utföra en statisk stretchövning för vadmuskulaturen genom att stå nära en vägg och sträcka ut ett ben bakom dig, luta dig framåt lite för att känna stretchningen. Alternativt kan du välja dynamiska stretchar som benpendling eller höga knän som efterliknar löprörelser och aktiverar muskelfibrerna för att förbereda dem inför den kommande aktiviteten. Det finns andra exempel på statiska stretchövningar. En statisk baksida lår stretch kan utföras genom att sitta på marken, sträcka ut benen framåt och sträcka sig mot tårna samtidigt som knäna hålls raka. På liknande sätt kan en dynamisk stretchövning innebära armcirklar, där idrottaren rör armarna i cirklar och gradvis ökar rörelseomfånget. Nu när vi förstår olika stretchingtekniker är det viktigt att ta hänsyn till tajmingen och påverkan av värme på muskeltillväxt. Idealiskt sett bör stretchingövningar utföras efter uppvärmning eller lätt fysisk aktivitet. Detta hjälper till att öka blodflödet till musklerna, vilket gör dem mer elastiska och mindre benägna att skadas. Att applicera värme, som att använda en värmepåse eller ta en varm dusch före stretching, kan också hjälpa till att förbättra muskelns elasticitet. Att överväga rätt varaktighet för en muskelstretchövning är också viktigt.
Som en allmän riktlinje bör varje stretch hållas i cirka 30 sekunder. Dock kan exakt tid variera beroende på individens behov och den muskelgrupp som sträcks. Till exempel kan en baksida lårstretch kräva längre tid än en axelstretchning. Att rådfråga en tränare eller en kvalificerad professionell kan hjälpa till att bestämma den optimala tiden för stretching för olika muskelgrupper. Trots de många fördelarna med stretchövningar finns det potentiella risker. Att stretcha för aggressivt eller felaktigt kan leda till muskelbristningar, stukningar eller till och med muskelbristningar. Det är viktigt att lyssna på din kropp, undvika studsande eller ryckiga rörelser och undvika alla rörelser som orsakar obehag eller smärta samt gradvis öka intensiteten och varaktigheten av stretchövningar över tiden. Sammanfattningsvis inkluderar idrottare muskelstretchövningar i sina rutiner för att skydda mot muskelbristningar och spänningar. Stretching främjar muskelförlängning och avslappning och dynamisk stretching är idealiskt för uppvärmning medan statisk stretching passar för nedvarvning. Det är dock viktigt att utföra stretchövningar korrekt för att undvika potentiella risker och skador. Om du fann denna presentation meningsfull, ber jag dig vänligen att prenumerera på vår ansedda kanal och aktivera notifikationsklockan. Genom att göra detta kan du se till att du håller dig uppdaterad med framtida visdom och insikter. Vi skulle uppskatta om du kunde dela dina tankar i kommentarsfältet nedan. Vi uttrycker vår innerliga tacksamhet för att du har följt med oss på denna upplysande resa.